Kriget i Ukraina har hållit på i nästan 3 månader nu och prislappen för kriget hittills är enormt, både i människoliv och i förstörelse. Vi har även sett hur politiken har förändrats världen över och inte minst i Sverige, där mycket talar för att vi nu är på väg in i NATO, ett nytt kapitel för vårt land. Och det finns många orosmoln framöver. I skuggan av kriget så hotar en potentiell global matkris. Om detta ska vi prata om nu. Välkomna ska ni vara till Krigsrapporten, där vi ger er senaste nytt om det som händer i Ukraina. Jag säger välkommen till Aftonbladets Staffan Lindberg. Välkommen hit. Tack. FN vädjar nu till Putin om att öppna upp hamnarna i Svarta havet för att undvika en global kris just nu. Hur ser läget ut? Ja, läget är det att Ukraina är en av världens absolut största exportörer av mat. Jag tror tillsammans med Ryssland att Ryssland och Ukraina är de 2 största länderna i världen att exportera mat, att exportera vete framförallt. Och vete behövs i stora delar av världen, och det behövs inte minst i några olika typer av hjälpprogram i platser som har drabbats av svält i Afrika, i andra delar av världen som där det råder torka. Så att den här maten behövs, och just nu finns en beräkning på 4,5 miljoner ton med vete som väntar i olika magasin i ukrainska hamnar och har väntat där, och såklart kommer att förstöras om det inte släpps ut. Men det är i nuläget helt blockerat. Mm. Vad händer då om Ryssland inte öppnar upp hamnarna? Ja, då finns ju risken för att det blir svält i världen. Det är ju redan många miljoner människor från, skulle säga, Västafrika till Östafrika, över till Jemen, Afghanistan, på många olika platser som är på gränsen till svält, som är väldigt, väldigt nära svältsituation. Och risken finns att det går över gränsen, och vi är ganska nära där. Jag pratade bara för några dagar sedan med en representant från en hjälporganisation som var på plats i Somalia, som sa att om vi inte får fram hjälp inom några veckor så riskerar 300 000 barn att dö. Det var alltså bara ett land, Somalia. Då har vi ändå inte tagit med Etiopien eller Sudan eller Afghanistan, utan bara i ett enda land finns det en risk att 300 000 barn dör om inte den här hjälpen kommer fram. Så att så ser följderna ut om ingenting görs. Mm. Kan mat användas som vapen i ett krig? Ja, det är nog just vad det gör faktiskt. När vi ser att FN tvingas då vädja till Ryssland att släppa ut de här transporterna. Vi kan ju inte veta exakt vad syftet är med de här blockaden, men det är klart att vi har ju sett att Ryssland på olika sätt vill knäcka Ukrainas ekonomi, att liksom strypa Ukrainas ekonomi för att på så sätt få liksom det lättare att besegra Ukraina. Men det går absolut att tänka sig att det här också är ett sätt att öka trycket mot världen. Det finns många som tror att det är på just det sättet, att man faktiskt vill använda den här maten som ett vapen i kriget. Mm. Vad betyder det för Ukrainas ekonomi då att det just nu står still? Ja, men det är ju förödande, och det här står still, och väldigt, väldigt mycket annat också i landet står still eller har tvingats ställa om till krigsekonomi. Alltså fabriker som annars gjorde saker som behövdes på andra håll tvingas idag vara del av den här stora krigsapparaten. Samtidigt så är det nog inte helt lätt för Putin att isolera Ukraina på det sättet, därför att Ukraina får hela tiden så väldigt mycket hjälp nu från väst. Man får ständiga vapenleveranser, och man får även nödhjälp. Man får ganska mycket den hjälp man behöver. Så att i det korta perspektivet så tror jag att det blir svårt att knäcka Ukraina på det här sättet. Men risken är, som vi då hör och ser, att det får helt andra följdverkningar på andra platser på jorden. Ja, miljontals människor har fått sina liv förstörda på grund av kriget som nu är igång. Ni ska nu få möta Anastasia. Hon är en av alla ukrainare som har drabbats. Hon bodde i Butcha när massakern var igång. Hon överlevde, flydde från staden, men har nu kommit tillbaka. Men ingenting är som det brukade vara. Så här berättar hon för Aftonbladet TV. We decided to return to Bucha, and it was 1 week ago. So when we returned, we discovered that in our garden a shell was explored, bombed,
and some fragments of this shell, of this bomb, destroyed our windows, our trees, our ceiling in one room. And also we discovered that Russian soldiers came to our home and they wanted to find some money in our home. And when I came to my own room, I understood that all my bed stuff, all my bags, all my cosmetics, all my shelves were opened by them. This is very strange feeling. And you know, when you think that your when you thought that your own home is the safest place in the world, but now you couldn't sleep in your own bed because you know that in this bed was a Russian soldier. This is too hard to accept inside. And now we and my family would try to rebuild all this destroyed stuff in home and to try. We need to try that this is a safe place, but it's very hard. Så här berättar alltså Anastasia, en Butchabo som har fått sitt liv förändrat på grund av kriget. Staffan är med mig här i studion. Kan vi förstå omfattningen av vad vi är med om i Europa just nu? Nej, det är såklart svårt att ta in alla följder, men jag tänker att Vladimir Putin är känd för att vid ett tillfälle sagt att Sovjetunionens upplösning var 1900-talets stora geopolitiska katastrof. Och jag tänker att då kan man nog verkligen se den här invasionen av Ukraina som 2000-talets stora mänskliga katastrof. För det är det verkligen hittills i alla fall. Det är en enorm mänsklig katastrof vars följder jag tror vi har svårt att helt överblicka idag. Stort tack för detta, Staffan. Och vi här på Aftonbladet kommer naturligtvis att fortsätta följa vad det är som händer i kriget. Håll er uppdaterade. Vi tackar så länge här ifrån studion och vi säger på återseende.